Nej men hej och god dag igen. Det var ju några saker där i kapitel två som vi fick lära oss i boken och några av de sakerna tänkte jag vi kan väl ta och prata i alla fall lite lite till om. Om vi börjar med en sak som kanske är lite förbisedd men jag skulle definitivt kalla den som en ganska viktig sak och det är hur vi namnger filer och mappar som vi har på vår webbsida. Jag tar bort mitt ansikte så jag inte stör så mycket där. Okej, här kommer en lista över saker som är jätteviktiga att tänka på när ni arbetar med att göra webbsidor. <hör> när du namnger filer och mappar Använd ett naturligt språk och använd gärna engelska. Engelska är ett väldigt bra språk att namnge saker och ting på. Dels är det många saker som är default inställda på just engelska. Och sedan så har vi också den lilla fördelen med att om vi ställer frågor på forum och så vidare så har engelska blivit lite grann av de facto-språk. Själva webbsidans innehåll skrivs ju naturligtvis på det språket som du hade tänkt dig. Men just namngivning av filer och mappar, använd gärna vanlig engelska för att namnge sådana saker. <hör> Sedan så har vi nästa grej som är bra att tänka på. Stora och små bokstäver. Och vad det gäller stora och små bokstäver så rekommenderar jag skarpt att vi använder små bokstäver för allting. Så inga stora bokstäver. Lilla a till lilla z är de som vi använder. Naturligtvis inga svenska märkliga a med prickar över eller o med prickar över eller a med en ring över och sådana där konstiga tecken. Det vill vi inte använda. Det kan funka ibland men vi kan definitivt aldrig säga när det kommer att funka och inte funka. Så små bokstäver och då är det A till Z som gäller. Och sedan använder vi bara bokstäver, siffror och bindestreck. Inga konstiga andra tecken på tangentbordet som eh, Dubbelfnuttar, Kaninöron, Backslash, Att-tecken och så vidare och så vidare. Det finns många knappar på ett tangentbord och vi ska bara använda några få utav dem när vi namnger mappar och filer. Så A till Z, 0 till 9 bindestreck, det är de ord eller de symbolerna som vi använder när vi namnger saker och ting. Som jag sa så kan det funka även om vi döper en fil till någonting med kanske en svensk bokstav eller något liknande, men den den, den stenen vill vi inte vända på. Det kan funka men det kan också bli ett jättemärkligt fel för vissa besökare och det blir väldigt svårt att felsöka sådana saker. Så vi håller oss till de här sex ganska enkla reglerna så löser det hela sig. Farligaste tecknet som finns på ett tangentbord är mellanslaget. Jag tror att det är markerat som farligt för att den är så himlens stor. Mellanslag är jättefarligt tecken. Mellanslag har nämligen, om vi ska bli lite tekniska, många andra betydelser utöver att ge ett mellanrum mellan bokstäver. Så vi vill undvika att använda mellanslag. Och det vill vi verkligen undvika. Vi använder det aldrig när vi namnger saker i alla fall. Speciellt inte filer och mappar. Då kan det bli jättekonstigt. De filändelser som vi använder oss av är HTML och CSS, .HTML och .CSS. I andra språk så kanske man namnger sina filer eller i andra kurser .docx eller .txt eller .cs eller vad det nu kan röra sig i den här kursen som handlar om just HTML och CSS så är det .html och .css som våra filer heter i efternamn. Och Förnamnet innehåller naturligtvis inga konstiga tecken ATZ-0-9 och bindestreck i de tecknen som vi använder för att namnge våra saker. I vissa fall så kan det vara lämpligt att gruppera ihop saker och ting. Låt oss säga att vi har eh, en drös bilder som hör till kapitel 4 exempelvis. Då kan det vara praktiskt att eh, ge de här bilderna som hör till kapitel 4 ett namn liknande det. Typ chap 4 streck, bild nummer D och bild nummer D och så vidare. Så att vi kan gruppera ihop saker och ting beroende på filen kan vi också göra. Men håll oss till de här enkla reglerna i alla fall. Nästa grej, mappstrukturen. Lägg filer på den plats där de hör hemma. I rotmappen så ligger alla mina HTML-filer. I många fall så kanske våran huvudstilmall ligger även i den här mappen. Men om vi har många andra stilmallar av någon anledning så gör vi en mapp som heter just CSS och placerar CSS-filer där. Om vi har bilder så brukar man normalt sett göra en mapp som vi kallar för images och lägga alla bilder i images-mappen. I de fall som jag använder andra fonter så brukar man göra en mapp som heter just fonts och lägga fontfilerna i den här mappen. Så där har vi mappstrukturen och den är väldigt bra att följa och jag skulle till och med säga att den är viktig att följa. Som ni vet, kanske ni inte vet men jag berättar det nu i alla fall. När vi programmerar, vad det än är som vi programmerar, är det viktigt att komma ihåg att jag som programmerare bara är en del i en väldigt lång kedja av människor som programmerar på den här delen. Enda tillfället jag kan komma på där kodsnuttar bara är intressanta för en person under en mycket begränsad tid är i just skolan. I normala arbetslivet så en kodsnutt kanske hundratals personer arbetar på och detta över ett tidsspann på kanske 20 år. Just i skolan är det bara en person under en mycket begränsad tid som gör koden. Men tänk på att skriva kod på ett professionellt sätt, det vill säga ett sätt som gör att du gör det lätt för någon annan att förstå. Det är också en bra sak att lägga i ryggsäcken att komma ihåg att när vi gör kod så är det inte för mig eller för någon lärare jag kodar utan det är för en helt annan människa. En människa som kan ungefär lika mycket som jag kan. Så tänk på det när man skriver kod överhuvudtaget. Det spelar ingen roll vilket språk det är eller liknande. Okej, okay, vi tycker tillbaka till vår lilla PowerPoint här. Lägg rätt fil på rätt plats och ha ordning på torpet helt enkelt när du gör kod och när du skapar filen. Du har säkerligen sett i boken i speciellt det inledande kapitlet att det finns massvis med övningar till boken. Det var en av anledningarna till att boken är så pass bra. Det är att det till varje kapitel finns massvis med övningar och en bra grund och i vissa fall även svar på de här övningarna kan vi då se om vi laddar ner den här zip-filen och länken finns i boken. Den här ZIP-filen, när vi packar upp den så kommer det att se ut ungefär på det här sättet. HTML CSS Exercises kommer vi få en mapp som heter. Och i den mappen så ligger det då massvis med HTML kod, CSS kod, bilder och mycket, mycket annat. Och det ligger då lagrat i en struktur som vi har framför oss där. Nu tänkte jag att vi hoppar vidare med nästa steg, men för att inte filmen ska bli så lång så tar vi och gör det i nästa del. Så jag tackar för mig så länge, jag ses vi om en liten stund.